Svenskt kött presenterar Nöt, fransyska. Fransyskan är en stor rund muskel som sitter strax bakom rostbiffen på djurets bakparti. Det är en relativt mager detalj som används i många klassiska rätter. Den består av tre mindre muskler som i fördel kan styckas ut anatomiskt istället för att delas längs med fransyskan. Stycka ut fransyskan anatomiskt genom att börja skära ut den lösa och platta musken på fransyskans undersida. Känn efter hur musken sitter och följ de naturliga hinnorna och skär sedan ut hela detaljen i ett stycke. Den utskurna muskeln består av en del senor och hinnor som i fördel putsas bort för att sedan skäras ned till grytbitar eller rullas ihop och bindas upp till en fin stek. Fortsätt stycka ut de två andra musklerna genom att följa den grova senan som går längs med fransyskan. Genom att lägga knivsägen mot senan kan man skrapa fram den i ena änden av fransyskan. Fortsätt sedan med samma teknik igenom hela detaljen tills båda musklerna är framskrapade. Den rundare av de två musklerna är lite hårdare och formen gör att den passar utmärkt som stek. För en jämnare stek kan man skära av en bit från båda ändarna. Det underlättar nämligen vid själva tillagningen om steken har en jämn och fin form. Putsa bort den grova senan som nu sitter kvar på den lite större och plattare muskeln. Den är en mager detalj och dessutom den möraste delen på hela fransyskan. Vänd på köttet och putsa bort hinnorna på ovansidan. Den här delen på fransyskan är fin som stek men passar också utmärkt att skivas tunt som lövbiff. eller skära som tärningar för grytor med kortare tillagningstider. Det är viktigt att tänka på att skära så jämna bitar som möjligt för att få ett lyckat resultat vid tillagningen. Samma sak gäller om man strimlar köttet till lite snabbare rätter som stroganoff och wok.